här får ni inte missa helgen. Först TikTok-matchen klockan 16. Gå in på min kanal och kolla några videos där nere så fattar ni vad jag menar. Men hörni, nu ska vi snacka något helt annat. Årets största YouTube-match. Om jag säger så här: Skytteholms IP, Solna, Stockholm. Nu på lördag, matchstart klockan 12. Alla ni kan komma dit och kolla. Ja, det är YouTube-matchen. 154 möter Influencer FC. Förra veckan såg ni Speed tackla Mr. Beast. Och nu i helgen har ni möjlighet att se era favoritkreatörer vara på plan också. Då undrar ni säkert: Trim, vilka är med? Jo, så här lägger det till. Vi har Olle McDulli, Mappadax, Jevanders, Fatt Alma. Det är några styckna av laget 154. De möter Influencer FC. Och där hörni, där har vi en del som ni känner igen. RMM, Jonas är med. Ja, nu testar han fotbollen. Moa Lindgren, Filippon, Ludse, Turbobulken, Ginger Jompa, my brother, och Oliver Cantarelli. Nej, det här är helt fantastiskt hörni. Ni kommer kunna kolla live på 154s YouTube-kanal också om ni vill se det. Det som är fint med den här matchen hörni, det är att allt överskott kommer gå till en association som heter Min Stora Dag. Mycket fint 154. Nej, jag kommer att vara på plats också och köra lite flygande reporter. Hörni.